Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Dermaspace, som är en dansk, tror jag det blir, K-beauty hemsida. Och jag öppnade den första gången förra året och idag ska vi alltså öppna 2023s variant. Om du tänker, men gud, Margareta ser lite sliten ut, det är för att jag är lite sliten. Om ni inte har sett någon av de senaste kalendervideorna där jag inte heller har något smink på mig, så vet ni kanske inte det, men jag ramlade i duschen i tisdags och har därför gjort illa mig ganska rejält på egentligen hela vänstra sidan av kroppen, men framförallt mitt ben. Så jag orkar liksom inte riktigt sitta och sminka mig och sådär just nu. Men att öppna en liten kalender och sen ta en paus och sen öppna en liten kalender och så, det känner jag att jag klarar av. Och eftersom jag har några stycken här hemma så tänker jag att vi river av några stycken. Idag är det alltså Dermaspace. Och den här är så gullig, tycker jag. Den är inte jättedyr, strax över 1000 kronor tror jag att jag betalade för den. Och jag köpte den på typ förköpsgrejen och sen så tog den lite stund innan den kom hem. Men nu i alla fall äntligen så är den här. Den såg inte riktigt ut så här förra året, dock så tycker jag kanske att det här är lite bekant. Men jag för mig att den inte riktigt såg ut så här förra året, jag kan ha fel. Det här är i alla fall K-beauty då, så det är ju hudvård framförallt skulle jag säga. Och K-beauty är ju alltså då koreansk skönhet. Så jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i dagens kalendervideo och... om du inte vet vem jag är, hallå hallå, jag heter Margareta och så här år så gör jag jättemycket adventskalenderöppningar. Resten av året däremot så gör jag jättemycket skönhetscontent. Jag vloggar också, jag resevloggar och så vidare. Så att jag hoppas jättegärna att du tar dig tiden och trycker på prenumerationsknappen och stannar kvar på kanalen. Så det vore mycket roligt. Nu hoppar vi in i lucka nummer ett. I lucka nummer ett ifrån Dermaspace så har vi från Anua. De här har gått jäkligt... populärt på internet, tänkte jag, på TikTok framförallt. Det här är alltså Anua, jag vet inte om man säger så, men det här är deras Soothing Toner. Och det är väldigt, allt på den här står bara på koreanska. Jag gissar att det kanske står på engelska om det hade varit en kartong eller så med. Men jag vet ingenting om den här. Jag har inte testat märket sedan tidigare alls. Jag är ganska sugen på att testa ganska mycket den här skulle jag gissa. Dermaspace har ganska mycket annorlunda K-beauty-märken än vad till exempel de svenska K-beauty-sidorna. Och ni vet ju till exempel att jag är ett enormt stort fan av Glow ID. Det är ju... en av mina favorithudvårdssidor och de har grymma grejer. Så jag har taggat på att testa lite mer K-beauty, men jag har inte testat något från det här märket. Så jag kan inte säga någonting, men den kommer jag definitivt att spara. Anua. Lucka nummer två, jag älskar också att de ligger i ordning. Jag flipper och blir förvirrad. Ifrån Mary och May så har vi fått deras Rose Hyaluronic Hydra Wash Off Pack. Och det här är alltså en ansiktsmask som ska vara lugnande och återfuktande. Som man då sköljer av. Det står att det är 5 stycken hyaluronics i sig. Åh, nu flyttade jag mitt ben, det var inte så skönt. Förlåt för mitt gnällande, jag kommer gnälla lite från och till med benet för att jag kan ju inte hålla 2 tankar i huvudet samtidigt. Superkul, superfin också. Jag känner igen märket och jag har testat några saker från märket, men jag har inte testat just den här produkten. Lucka nummer 3. Jag är ett stort K-beauty-fan, har varit det i många år. Långt innan K-beauty kom till Sverige så brukade jag handla väldigt mycket från Gestyle och så. Och det vet ni kanske om ni har hängt med på kanalen länge. Det finns många så här gamla Gestyle hauls och så. Which I really think is nice. I den här så är den ihoprullad sheetmask. Och det är... oj, vilket svårt, förlåt. Nu kommer jag butcha så mycket namn i den här videon. Och det gör jag med... inte med flit, jag är bara så dålig på att uttala allting som inte är på svenska. Nej, jag tänker inte ens försöka. Det är från Pyongkang Jul. Ja, I'm so sorry, jag lovar att jag gör mitt bästa. Det här är i alla fall deras Highly Moisturizing Essence Mask Pack. Och det här är alltså en sheetmask, och är det någon som kan göra sheetmask så är det ju koreanerna. Much exciting. Very nice. Lucka nummer 4. Oh, jag älskar Benton. Benton är en av de första, ni vet, otroligt populära. Alltså som blev sådär sjukt populärt, ni vet, från Korea här i väst. Och Benton är supertrevligt. De är också väldigt kända för sina snail-produkter. Och det här är i alla fall deras Deep Green Tea Cleansing Foam. Och den här har jag faktiskt testat. Den är inte riktigt för min hud, ni vet, jag är torr och så. Men den här är alltså lite mer för... ja, den är... det är en bra rivig rengöring, tycker jag. Speciellt om man har lite mer orenheter och så. Älskar Benton i alla fall. Bra travel-storlek i alla fall hittills. Det är inga så här bebis-storlekar. Och med tanke på hur kartongerna ser ut så förväntar jag ju mig inte direkt några fullstorlekar. Lucka nummer 5. Cosrx.
Cosrx är ju också kanske just nu det mest omsnackade K-beauty-märket här i väst, eller? Men det här är i alla fall deras Oil Free Ultra Moisturizing Lotion. Och precis som Benton så är ju Cosrx otroligt kända för sina, ska se om jag kan lägga upp min fot lite bekvämare här på kalenderbergarna. Men de är ju då otroligt kända för sina snail produkter. Men Cosrx är en av mina favoritmärken och använder otroligt mycket. Jag har ett helt skåp full med Cosrx bakom mig. Alltså toan är här i nästa rum och de är så bra. Det här är dock en oil free moisturizer som kanske inte riktigt är gjord för mig, som behöver mycket fett och så, som är så torr. Lucka nummer 6, här har vi en till liten mask. Jag förväntar mig ju många sheetmasks och sånt i kalendrar där det är K-beauty grejer, för att det är ju verkligen deras grej. Ifrån Muldream så har vi fått deras All-in-One Vegan Green Mild All-in-One Mask. Och den här står väldigt mycket i här då. Ceramider, lite macadamia oil, glycerin, pantenol. Det känns som att det är väldigt mycket fokus på fukt, lyster. Det är också saker som centella, det som ska vara lugnande också för huden. Låter också jävligt nice. Det står att det är no parabener, inte för att parabener är någon fel på parabener, men inga parabener, inga mineraloljer, inga silikoner, inga färgämnen och inga PEG. Cruelty free och vegan, som det allra mesta är inom K-beauty. Och visst inte vegan när det är snail, ni förstår, men ja. I lucka nummer 7 så har vi ifrån samma märke som vi fick den där första sheetmasken ifrån. Jag ska göra ett nytt försök. Pyongkai Joll. Jag vet inte om Y är J eller Y. Alltså jag vet inte. Den känns som att jag alltid gör fel. Alltså jag vet inte vilket läte det är. Men det här är i alla fall deras eye cream. Och det här ser ut som att det skulle kunna vara typ nästan. Det är 9 ml. Så det är i alla fall väldigt nära en full storlek. Jag har inte testat något ögonkräm. Och tack. Jag älskar att de ligger i ordning. Jag slipper att tappa bort mig. Speciellt nu när jag är lite koko i huvudet. Åh, oh, vilken gullig. Och det är med sån här bra, ni vet, flaska, älskar, okej. Det här är från jag vet ju aldrig, alltså men Ice Tree, Tree Ice, men ni vet, det är lilla trämärket i alla fall. Och det här är deras mild exfoliating med AHA, chestnut glycolic acid essence helt enkelt. Och den här ska vara jättebra. Jag har sett flera av den här, gud vilken gullig förpackning. Eftersom det är en exfolierande produkt, så kan jag tänka mig att man får verkligen chansen att testa den här produkten. Alltså att man verkligen kan utvärdera den ändå, trots att den är liten. I love that, jag vill typ spara allt hittills. Ja, förutom den där Cosrx-krämen kanske. En till liten kitteluring. Det här är en som jag har använt tidigare och tycker om. Alltså mycket. Det här är alltså från Beauty of Joseon. Och det är ju de som har gjort den här, ni vet, superbra solkrämen som vi allihopa pratade om i somras. Jag använde fortfarande, jag använde den igår senast. Och de har också ett fantastiskt bra stick. Ett solskyddsstick. Och det här är då deras Centella Astat. Jag kan inte uttala det, men jag säger alltid bara Centella Calming Mask i alla fall. Älskar förpackningen. Och den här är jättebra, jag har använt den förut. Har köpt den på Bangerhead i Sverige faktiskt. 10, där har vi Benton igen. Åh, vi har fått Bentons solkräm. Den här solkrämen är faktiskt kanonbra. Det här är deras UV Defense Airfit Sun Cream. Och jag tror kanske att ni känner igen den. Jag har pratat om den kanske i för sig mer på Instagram och sånt än YouTube. Så jag vet inte hur mycket ni kikar. Men det här är i alla fall ett supertrevlig solskydd. Ja, it's nice. 11. I 11 så har vi en till från Mary och mig, deras Calendula Peptide Ageless Sleeping Mask. Den här undrar jag om inte jag har testat. Jag känner typ igen den här. Jo, den här har 25 typer av peptider i sig. Den här är jag ganska säker på att jag har testat. Tyvärr kan jag inte komma ihåg riktigt vad jag tyckte om den. Och det brukar vara ett tecken på att en produkt bara är okej, okay. Eller förstår du vad jag menar? Jag kommer nästan alltid ihåg när någonting är dåligt eller när någonting är riktigt bra eller passar mig riktigt bra. Men eftersom jag inte kommer ihåg den här så brukar det här vara ganska mid. Jättefin förpackning. Vi ser. 12. Take me swear. Här har vi en till kitelaskeluring. Är det här Benton eller? Det ser ut som Benton-färger. Det är det. Det här är Bentons Snail Bee High Contact Mask Pack.
Och som sagt, den här har då det här, ni vet, snigelslemmet som är så himla populärt. Och extremt bra. Jag tycker jättemycket om både Bentons och Cosrx produkter med snigelsläm. Jag fattar att det inte är allas cup of tea, men riktigt bra. Jag måste se. Jag gillar Benton generellt väldigt mycket. Vi är på lucka nummer 13. I 13, den här har jag däremot använt. Det här är från Real Barrier, deras cream cleansing foam. Och den här blev jag rekommenderad av er någon gång, kanske förra året. Jag hade i alla fall PD. Och det är alltså en, ja skitsamma, det är en hudgrej, en känslighetsgrej på huden. Och jag tyckte inte att någon rengöring liksom funkade något bra. Och alltså allt bara ökade irritationen, till och med de snällaste, säkraste korten i världen typ. Och då fick jag rekommendera på den här, köpte den här, tyckte jättemycket om den. Jag använde den under hela PD-perioden tills det hade gått över då. Och funkade jättebra. Så den är nice. Jag kanske till och med köpte den på Dermaspace faktiskt, fast då i full storlek. I 14 så har vi Toriden Dive In Cream, en low molecular hyaluronic acid kräm. Your skin is our planet, clean och vegan recycled tube. Jag vet inte så mycket om det här märket heller. Jag känner igen det lite grann, men inte jättemycket, men det är en kräm i alla fall. Make me harder. Här har vi en till sheetmaskeluring. Jag tror också att det här är Benton. Vi ska se. Känner igen färgvalet. Det är det. Den här har jag använt också många gånger. Den här är jättebra. Det här är Aloe Soothing Mask. Och det här är Bentons lugnande sheetmask. Och den här hade jag bland annat med mig, kom ihåg, när jag och Fredrik var nu i Thailand i februari. Då hade jag med mig några sådana här, för den här är så himla härlig. För att den är så lugnande. Perfekt om man vill förbereda huden lite extra på nätterna efter att man har varit i solen. Även om man har skyddat sig ordentligt med solskydd, vilket jag tycker att jag är väldigt duktig på, så är det gött att ha någonting som verkligen återfuktar och plumpar och skyddar huden så att man är redo dagen efter igen. Så lite ny sol. Make me harder. Ifrån samma då, Pyunkai Jul, så har vi fått deras Essence Toner och den är blå, eller förpackningen är blå, den är jättegullig. Det står tyvärr ingenting på den här heller som jag kan utläsa för skit tyvärr. Väldigt, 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 väldigt mycket en koreanska på den här. Som sagt, fullstorlekarna kanske till och med på internetet, alltså på Dermaspace, så står det säkerligen mer. Men jag kan inte läsa koreanska även om jag gärna hade lärt mig. Jag vill så gärna åka till Korea, det är typ mitt drömresemål. Punkt. Alltså, om jag bara får välja ett eller resmål, ni får åka på en resa till, sen får ni aldrig mer resa, då hade jag valt Korea. Här har vi lite mer Benton. Jag kan säga att en del av de här storlekarna är verkligen i minsta laget. Jag betalade ändå lite över 1000 spänn för den här. Och jag tycker att hittills så är det väldigt mycket små produkter. Men vi har också Bentons Let's Carrot Multi Oil. Jag tror inte att jag har testat den här. Men det här är deras, som sagt, carrot oil då. I don't think I have tried it. De är en del som sagt väldigt små. Här har vi en till sheetmask. Här är också från Joseon eller? Nu ska vi se. Det är alltså på lucka 18. Jag förväntar mig mycket sheetmask vill jag säga. För det är en väldigt, väldigt koreansk grej. Nej, det är från Mixon. De testade jag första gången faktiskt i våras. Eller jag vet inte om det var första gången helt. Men första gången jag gjorde någon större dykning i det. För att jag träffade detta märket när jag var i Italien. Och var på världens största skönhetsmässa. Och då var de där. Det är i alla fall en minimal beauty brand. Står det. Och allt jag testade gillade jag jättemycket. Det är ett centella, så också lugnande. Återfuktande. Jag kommer säkert att spara de flesta koreanska, eller de flesta grejerna i den här. För att jag älskar koreansk hudvård som sagt. Och det här är perfekt när jag reser och så. Det här finns ju i Sverige, har jag också köpt, jag köpte bara för några veckor sedan, också det på Bangerhead faktiskt. Jag tycker att Bangerhead har tagit in väldigt mycket roliga K-beauty-märken som inte finns på de andra ställena i Sverige. Typ såhär Cosrx och sånt kan man ju få tag på väldigt många ställen, Dr. Circle och så vidare. Men de har tagit in så mycket nytt som ingen annan har. Men det här är i alla fall skin, jag vet inte om man säger 1004, alltså 1004, eller om man säger 1004, jag vet inte, men det är i alla fall skin och sen 1004. Och det här är deras Waterfit Sun Serum. Så det här är alltså ett serum, eller ett solskydd i serumform. Och jag har testat
ganska mycket från det här märket. Och allt jag har testat har jag också älskat. Fantastiskt bra, som verkligen tycker är nice. Dock har jag inte testat den här, så det här blir perfekt ett resesolskydd för mig att ha i handväskan. De har ett solskydd i typ deras bruna förpackningar som är ljuvliga. Vi har då lucka nummer 20. Vi närmar oss också, det här är alltså den femte sista. Oj då. Det här var ju inte så jättebra planerat av Dermaspace. Även om jag nu blir glad då, för det är ju en liten större förpackning. Men inte kanske bästa. Den här risken att den här... det är ett hårgrej eller? Ja, det är det. Risken att tuben skulle... Ja, min har faktiskt fått ett hål där. Ska ni ha en sån här liten kalender så kan ni inte trycka in saker så här. Det här är i alla fall från CP1. Gud. Det står CP1. Det är inte jag som säger det. Det är i alla fall... för lång så är det Ceramide Treatment Protein Repair System. Och det här är deras premium silk ampull för dry and damaged hair. Inte testat, spännande. 21. En till liten kittelluring. Är vi också på Benton? Jajamän. Den här vet ni, det här måste vara deras, jag tror att det här är deras bästsäljande kittmask. Det här är Bentons Fermentation Mask Pack. Och den här är också nice. Det här är lite mer av en... jag vet inte om man ska säga exfoliera, men man får inte bara lysten utan typ den här klarheten i tonen som jag tror att man får faktiskt. Alltså den är en, det är någonting exfolierande i den skulle jag säga. Men den här är nice, jag föredrar dock fortfarande om jag måste välja de här som är lite mer lugnande och stärker huden i sheetmask. Tycker jag, det är lättare att liksom boosta huden med en sån produkt. 22. Ifrån Mary och mig har vi också fått deras Vegan Sika AHA och PHA Blemish Toner. Spännande. Niacinamid 2%. For oily and troubled skincare, står det. 23. I 2-3 så har vi också en ihoptryckt tub. I like it. Jag tycker att det känns billigt, I'm sorry. Den här är i alla fall inte sönder, vad vet jag kan veta. Det här är från Benton också då, den här tycker jag om. Det här är Aloe Propolis Soothing Gel från Benton. Och det här är en lugnande, tänk typ lite aloe vera liknande. Tänk att du köper aloe vera på tub, men den här har lite mer hudvårdsingredienser i sig som gör lite mer för huden. Och den är verkligen lugnande och propolisen kommer att hjälpa till med det också. Superhärlig också om ni är på semester kan jag säga. Ska vi se vad som gör med sig i lucka nummer 24 ifrån Dermaspace då? Spännande! Där har vi, ifrån Skin, hela den här serien för övrigt som jag menade med den bruna serien. Det här är då Skin, jag vet inte om man säger 10-4 eller vad man nu säger då. Men det här är deras ampull 30 mil, så det här är faktiskt en fullstorlek. Och det här är den här serien jag menade, som alltså ser ut så här, som jag absolut älskar och då har köpt på Banghead tidigare. Det är en jättetrevlig serie, jag har testat det här serumet också. Solskyddet är otroligt trevligt. De har också en kräm i den här serien som är svinbra. Så det är alltså Madagascar Centella Ampull. Wow! Kul sista luckan då. Och där hörni, har vi öppnat hela Dermaspace adventskalender 2023. Jag tycker generellt att det är ett fint innehåll. Det här är ju de märkena som de har på Dermaspace, de har givetvis lite till, men det stör mig liksom inte att de har flera utav samma märke, för att det är liksom de här märkena som Dermaspace reppar och också då är distributörer till, skulle jag gissa. Kul mix mellan produkter och sheetmasks. Personligen hade jag tyckt att de hade kunnat kanske ge oss 2 eller 3 fullstorlekar i kalendern liksom, och inte bara travel sizes, för att det är ändå en... Men alltså det är inte en dyr kalender, men det är också inte lite pengar liksom. Så det är mina önskningar, men definitivt en trevlig kalender. Jag kommer absolut behålla majoriteten utav de här grejerna. So that makes me happy. Jag hoppas att ni har gillat den här adventskalendern. Lämna jättegärna kommentarer nedanför. Och förlåt som sagt för min låga energi. Jag hoppas att ni blir glada över att jag i alla fall spelar in dem och inte skiter i det nu då när jag är dolig. Nu ska jag klicka av kameran. Jag hoppas att ni får en jättetrevlig dag. Lämna som sagt jättegärna kommentar. Och om du inte prenumererar så gör jättegärna det. Så syns vi igen snart.